Simpor och grodfötter. Hej, vad tycker du om min nya hatt? Det där är väl ingen hatt. Det är ju en kastrull som man ska ha på spisen. Jaha, men om man nu har den på huvudet, blir det inte en hatt då? Jo, kanske det. Men nu måste jag till skolan. Igen? Ja, dit går man varje dag. Varför det? För att lära sig saker. Viktiga saker. Som att fiska. Nej. Men jag hinner inte förklara nu. Jag gör det sen, efter skolan. Jag vill också gå i skolan. Men det går inte. Varför inte det? Du är ju snörping. Vad spelar det för roll? Skolan är bara för människobarn. Jag måste gå nu, jag har bråttom. Vi ses sen. Alltså, gå och synge. Ja. Just idag så tror jag inte att jag känner för att bygga någon skatfångare. Jag skulle vilja hitta på något nytt. Något nytt. Ge mig det där, den där som ser ut som en döål som ligger där. Tror människorna att dina skatfångare är strumptorkare eller slipshängare? Därför att människorna, de är lite... Jag tänkte väl det! Vi snurpingar, vi är mycket intelligenta. Och gurpingar! Ja, ja, människorna. Ja. Dessutom så är vi uppfinningsrika. Vad är uppfinna? Vad är uppfinningsrika? Jo, det är när man hittar på något nytt hela tiden. Man hittar på hela tiden. Favoritsläkting. Nu ska du få se på en uppfinning. Ah! Vad är det för något? Vad är det för något? Det vet jag inte. Men det är en uppfinning.